med sauna. Vi ska vara bastu, håll upp och släpp all stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader noja. Bara bastu, hejta på så släpp din bara yr. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo. Vi ska vara bastu, håll upp och släpp all stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader noja. Bara bastu, hejta på så släpp din bara yr. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo. Sauna. Sauna. Ja, just ja. Häll på vattnet med rongono. Tick, tick, tack, hur länge orkar du? 90 grader, vi är nästan där. Perkele, Eva på värman jär.